Det här är ju fantastiskt. Det här är någonting jag skulle vilja ta med mig hem. Man blir nästan som en liten fågelunge tycker jag när man är ute och reser. Gap, gap, gap. Man vill bara ha mer. Kärleken faller inte på trädet utan den ska gödlas. Att man matar den inifrån. Man kan hålla varandra i handen och flyta omkring. Det är ju det som är så härligt. Här sitter jag nästan under palmen och tittar ut över horizon. Ja, det tar ju aldrig slut. Så man kan ju titta så långt ögat når. Det är helt underbart.